Då tar jag ordet här. Ja, Hej, kul att få uh, prata flyg med er. Uh, Jörgen Larsson heter jag. Och, uh, ja, flyg är ju ett uh, kärt diskussionsämne och väldigt polariserat uh, och känsligt ämne. Uh, och... Uh Frågan... Jag har hållit på med det här i tio år ungefär, om hur flygets klimatpåverkan kan minska. Och till skillnad från när det gäller vägtrafiken så finns det väldigt lite politik och styrmedel där. Och jag var med i SVT här för ett tag sedan i en debatt här och skulle bedöma politikerna här. och Då gav jag dem rött kort. De gör nästan ingenting. Det, hänt, det finns en del beslut, jag kommer in på det, men än så länge ser det väldigt dåligt ut. Börja lite med hur ser flygets klimatpåverkan ut ut. Ja, alltså, det finns ju då... Globalt sett så är, står ju flyget för en rätt så liten del av, av klimatpåverkan. Det är ungefär bara 2,5 av, av utsläppen. Och det beror ju till stor del på att de allra flesta av världens invånare har ju aldrig flugit. Eh, och, utan det är ju vi i de rika länderna som flyger. då. Så, så för oss blir det lite mer. Men jag ska säga först att det är inte bara då koldioxid som är problemet utan det finns något som heter höghöjdseffekter också. Det är de här, bland annat de här vita sträcken som man ser bakom flygplanen, de bidrar också till uppvärmning. Och bland annat för att de kan omvandlas till tunna moln och bli kvar under en längre tid. och Då har de en uppvärmande effekt. Då blir det ungefär 3,5 procent om man räknar globalt. Men för oss i Sverige då så är det ungefär 10 procent av vår klimatpåverkan som kommer från vårt flygande. Så det är betydligt mer, och det är faktiskt ungefär lika mycket som från all personbilstrafik som, som vi har inom Sverige. Eh, och eh, det är viktigt naturligtvis att storsatsa på teknik, eh, så att vi kan eh, flyga i framtiden utan att paja klimatet. Och eh, batteriflyg ser lovande ut för korta distanser. Problemet med batteriflyg är att eh, batterierna är väldigt tunga, och även om de blir lättare och lättare så kommer, eh, bedömer de flesta forskare att det kommer bara vara aktuellt för kortare inrikesflygningar. Eh, när det gäller längre flygningar så är hoppet mycket till något som kallas för elektrobränsle. Det är så att, så att man en tekniskt avancerad form av bränsle, där man, man fångar in koldioxid från skorstenar, och sen så använder man en massa el och så gör man ett bränsle som går att tanka i vanliga flygplan. Eh, så det, det är fullt möjligt. Det kostar dock supermycket. Eh, så både batteriflyg och elektrobränsle är dyra alternativ. Eh, så det kräver då tuffa politiska beslut. Och eh, det har tagits en del sådana för att börja använda det här i EU. Men det kommer ta lång tid, så eh, möjligtvis kan det börja få en del användning Eh, om några år, men andelen från sån här klimatmässigt hållbart flyg kommer att ta lång tid. Då. Eh, förhoppningen är att det ska vara genomfört 2070 då, eh, på, global, på global nivå. Men fram till dess så kommer vårt svenska flygande, eh, även när vi är ute i världen och flyger, kommer att ha en, en klimatpåverkan som inte är, inte är oviktig. Men då med en kraftig tekniksatsning eh, och med en halvering av flygandet, då eh, kan flygets utsläpp minska i takt med eh, det som krävs vid Parismålen eller i tvågradersmålet. Då. Eh, så vi, vi, vi forskare ser inte att det går att lösa, att vi fortsätter att flyga mer och mer. Eh, då, tekniken räcker inte för att flygandets klimatpåverkan ska minska i den takten. då Så det är en halvering av flygandet. då Det är ju en, absolut ingen populärt budskap. Eh, samtidigt så är det eh, inte jättelite flygande. Det är ungefär lika mycket som vi flög på 90-talet. Så, så det är inte så att vi behöver sluta flyga helt bara för att vi skulle halvera det. Då. Om vi tittar då på hur... Nu blir det lite tekniskt här. Men hur, hur... Var uppstår flygandet, då, eller utsläppen? Alltså Vi har ju inrikesflyget. Då, och Det är en del av, av flyget inom EU. Och När det gäller koldioxidutsläppen från flyget inom EU så finns det väldigt starka styrmedel. Det finns ett tak för utsläppen från flyg-, energi och industrisektorn. Det finns då bränslekrav att byta till förnybara bränslen, och så har vi dessutom en låg e flygskatt. Då. Och här ser vi hur det här taket för utsläppen ser ut. Och det röda är de beslutade minskningarna som EU-politikerna har tagit. Och vi ska alltså ha ett helt fossilfritt flyg inom EU om 16 år. Det är väldigt radikalt. Dessutom har EU tagit beslut om då att öka andelen eh, förnybara bränslen eh, för allt som tankas inom EU. Så, så där finns det starka styrmedel på plats. Och Sen så finns det då det som kallas för flygskatt, som vi har i Sverige och som de flesta andra länder har. Eh, problemet med det, det är att det är bara en, en skatt på flygbiljetterna så det stimulerar inte teknisk utveckling eller det stimulerar inte flygbolagen att använda effektivare flygplan. Men det dämpar efterfrågan på flygresor och därmed antalet avgångar och utsläpp. Så det, det, det är inte oviktigt. Och det är något som införs av allt fler länder. Nyligen har Danmark beslutat om att införa en flygskatt som är ungefär lika stor som, som den svenska. Och Naturligtvis så är det så att en eh, flygskatt är mer ju högre den är. Och Sveriges eh, relativt låga flygskatt har ju en marginell effekt men eh, Storbritannien har till exempel då mycket högre flygskatt. De betalade 2600 kronor eh, i flygskatt för en resa eh, och i motsvarande för svensk skatt är 461 kronor. Då. Så det är... Det är... Där är det, det är lågt. Men det finns ändå rätt starka styrmedel när det gäller det här. Då. Problemet är att det finns en lika stor utsläppskälla och det är vårt flygande till andra världsdelar. Över hälften av våra fly, antal flugna kilometer är när vi flyger till Asien och, och, och Nordamerika och så där. Och Dessutom så finns det det som jag pratade om förut, som är höghöjdseffekterna. Och för båda de här så finns det inga styrmedel, inga politiska beslut som, som gör någon radikal skillnad. Och det är också ett, en svårighet där, att det är svårt att införa eh, styrmedel där. Men det går ändå att göra en hel del eh, för att summera då vad, vad politikerna skulle kunna ta beslut om. Då. Helt centralt är att driva på då för EU. För menar, Flyg är ju en internationell historia. Det är svårt för, för ett enskilt land att göra tillräckligt där. Och Det vi kan göra tillsammans inom EU det är då att vi kan be, ta beslut som begränsar höghöjdseffekten. Um. Man kan ha speciella åtgärder, som att kräva förändringar i bränslet, till exempel. Men man kan också använda det här utsläppshandelssystemet, då, som jag berättade om förut. Eh, sen så eh, ja, kan man också inkludera eh, koldioxidutsläppen från flyg till andra världsdelar i det här utsläppshandelssystemet. Då. Det här är lite, lite tekniskt och svårt, men det... Eh, det, där kan Sverige driva på, och det gör vi inte alls idag. Eh, sen så när det gäller vad vi kan ta för beslut i Sverige som skulle kunna göra skillnad, då, då är det just den här flygskatten. Då. Vi skulle kunna införa en höjd flygskatt framförallt då för flygresor till andra världsdelar. Eh, där finns det jättelite skatt. Vi har jätte, relativt hög skatt för att köra bil i Sverige. Men om man ska flyga till en annan världsdel, då betalar man nästan ingen skatt för det. Det kan man tycka är lite, lite orimligt eller orättvist. En möjlighet då det är att man skulle ha en lika hög skatt så att det motsvarar eh, den kostnaden som är för att flyga inom EU. Då. Så att det, ja, det inte blir billigare så, att, så här, att flyga långt än att flyga kort. Eh, Sen så kan man ju då, för att det är inte populärt det här med att höja skatter, eh, och eh, ett sätt att eh, öka populariteten för det här, det är att använda en del av flygskatterna till något som ger ytterligare utsläppsminskningar. Och då kan en möjlighet vara att använda dem för att subventionera eh, fler nattågslinjer eh, till kontinenten. Idag har vi ju en ner till eh, ner till Berlin från Stockholm. Men Man skulle kunna ha direkttåg till Paris. och annat. Eh, man skulle också kunna göra något radikalt som att betala tillbaka en hög flygskatt till alla medborgare med lika mycket till var och en. Eh, det här är en, en, ett sätt att, eh, att få en styrning... För en att minut det som, kvar. Ja. För att det som blir dyrare Det köper vi mindre av, så man får en en klimatnytta även om man betalar tillbaka hela flygskatten till alla medborgare igen. Inte då, då skulle den så fall alltså dela, dela, betala tillbaka så att alla får lika mycket oavsett hur mycket man har flugit och betalat. Då. Eh, och, eh, det fina med det här det är att, då att majoriteten av alla eh, i Sverige blir ekonomiska vinnare av det här. Det är bara den lilla gruppen som flyger flera gånger per år som blir förlorare. Så, så, så det har, borde ha potential det här för att bli, bli populärt. Men det är en ny tanke som vi inte har testat i Sverige, men i Kanada till exempel så har de det här på bränsleskatten, på bensin och dieselskatter, så där får, där får varje person flera tusen kronor varje år i en sorts klimatåterbäring. Så det är en möjligt. Det var det sista. Tack för mig!